Hej, jag heter Christian Schonning. Jag arbetar på SGU med olika frågor som rör geologi och mark- och vattenanvändning. Idag ska vi diskutera en mycket viktig samhällsfråga och det är avskiljning och lagring av koldioxid i berggrunden, så kallad CCS. Med oss här idag så har vi Gry Möll Mortensen. Hej! Hej Christian! Vem är du, Gry? Jag är som du statsgeolog på SGU och jag jobbar bland annat med frågor som rör CCS. Skulle du kunna berätta lite mer vad är CCS för någonting? CCS är engelska och står för Carbon Capture and Storage. Det handlar först om att avskilja koldioxiden från rökgaserna och sedan att komprimera den till så kallad superkritisk fas, där koldioxiden kommer att vara i vätskeform. Och på så sätt så fyller den mindre, vilket är lämpligt både för transporten men även för lagringen, när man ska lagra den permanent i berggrunden. Man kan alltså säga att det handlar om tre olika delar, alltså den här tekniken. Ja, avskiljning, transport och lagring. Varför kan då CCS vara en lösning då för de här klimatproblemen och varför är det viktigt att jobba med CCS? CCS är idag det enda sätt som tar bort koldioxiden permanent ur atmosfären och ur kolcykeln. Och dessutom är CCS en befintlig och beprövad teknik. Man har hållit på med CCS sedan 1970-talet. Och dessutom så lyfts tekniken fram av bland annat IPCC, FNs klimatpanel, och IEA, det internationella energirådet. Och de anser det att CCS är nödvändigt för att vi ska kunna nå klimatmålen och hålla oss på en temperaturhöjning under 2 grader. Och till och med att om vi ska hålla oss till en temperaturhöjning på bara 1,5 grader så behöver vi även bio-CCS eller BECCS, vilket i princip är precis detsamma som CCS, men koldioxiden kommer istället för en biogen källa i motsättning till en fossil källa. Hur länge kommer den här koldioxiden som man stoppar ner i berggrunden och hur länge kommer den att kunna lagras där? Den kommer kunna lagras i 10 000 miljoner år. CCS det är alltså då en teknik för att plocka ur koldioxid ur atmosfären och helt enkelt ta bort den ur kolcykeln med andra ord. Men hur påverkar då geologins förutsättningar för det här med CCS? För att kunna lagra koldioxiden så behövs det rätt geologiska förutsättningar. Och för att kunna lagra koldioxiden i vätskeform, där behöver vi en reservoarbergart som utgörs av en porös bergart som har utrymme att ta emot koldioxiden och lagra koldioxiden. Man kan föreställa sig en svetssvamp. Det är lite samma princip med en massa små hålrum inne i bergarten som sen kan hålla på koldioxiden. Dessutom så behöver vi en tät takbergart som kan vara ett lock och hålla koldioxiden på plats. Reservoarbergarten, det kan till exempel vara en sandsten som då består av de här biljoner pyttesmå sandkorn. Och mellan sandkornen där finns det så en massa små hålrum som jag försökte beskriva med den här bartsvampen. De här små hålrummen på utrymmen, det är det som blir lagrat för koldioxiden. Och det är då viktigt att reservoarbergarten befinner sig på 800 meters djup eller djupare än så för att hålla kvar koldioxiden i den superkritiska fas. Där koldioxiden som sagt är i vätskefas. Så det du säger här är att man behöver alltså den här kombinationen utav en bergart som kan ta emot koldioxiden och lagra den och sen att det behövs en non-tät bergart som håller kvar det på sin plats då.
Ja, precis. Hur kan man då undersöka och vad är det man behöver veta då för att ta reda på vad det finns förutsättningar och bra berggrund då för att kunna använda sig av CCS? Jo, alltså som sagt så behöver man, som du sa, hitta rätt berggrund. Och det ska då bestå både av reservoarbergart och takbergart. Vilka typer av undersökningar gör man då för att kunna bestämma om man har en bra plats för att arbeta med CCS? Man måste leta efter en sedimentär berggrund, efter till exempel sandsten. Och man måste se till att den sandstenen finns på rätt djup och har rätt utbredning och mäktighet eller tjocklek. Och sen måste man se till att takbergarten finns också, att den har rätt parametrar också. Det är då främst porositet och permeabilitet som man tittar efter. Och det handlar om porositeten behövs för att det ska finnas utrymme för koldioxiden och permeabiliteten för att koldioxiden kan röra sig inom reservoarbergarten. Det som händer när man injekterar koldioxiden ner i ett lutande lager, det är att koldioxiden börjar stiga uppåt och sprider sig ut med lagringsenheten eller akvifären. Och samtidigt som det sker så en del av koldioxiden kommer att bindas mikrostrukturellt, alltså runt i alla de små hålrummen, och en del av den upplöses i formationsvattnet. Och med tiden blir det då allt mer mindre fritt koldioxid för den binds strukturellt eller upplöses. Och så samtidigt så har vi ju takbergarten som ligger som lock, så koldioxiden inte har möjlighet att migrera upp till ytan. Vad finns det då för möjligheter i Sverige och inom Sveriges land- och havsområden för att arbeta med CCS när det gäller de här geologiska förutsättningarna? Vi har i ett antal tidigare undersökningar identifierat två geografiska områden i Sverige som har rätt geologiska förutsättningar. De här två geografiska områden utgörs av sydöstra Östersjön, havsområde, och sydvästra Skåne med intilliggande havsområden där också. Och i de här två områden har vi identifierat 8 potentiella lagringsenheter. Och det är 3 i sydöstra Östersjön och 5 i sydvästra Skåne. Och just här där utgörs berggrunden av porös sandsten som skulle kunna fungera utmärkt som reservoarbergart för koldioxiden samt överlagrande mäktiga lager, leriga bergarter som kan fungera som takbergarter för att hålla den eventuellt injekterade koldioxid på plats. Och just i de här lagringsenheterna som vi har identifierat i södra Sverige, då har vi gjort ett antal bedömningar och simuleringar och modelleringar och ser att det i teorin kan finnas plats för uppemot 3,4 gigaton koldioxid. Men det är teorin, i praxis då blir det då lite mindre. Men jag tänker, du nämner här att de här två stora områdena här i sydöstra Östersjön och i sydvästra Skåne då, så handlar det ju då om sandstenar, den bergarten. Kan man tänka sig att det finns andra bergarter som också skulle kunna fungera för CCS? Ja, i Spanien har man gjort studier med kalksten, med sprickig kalksten som har gått bra. Och i Island har man Carbfix-projektet där man håller på att lagra koldioxid i porösa basalter. Och de har väldigt fina resultat. Men då har vi fått veta lite grann om att geologin har väldigt stor betydelse och spelar stor roll då för att möjligheterna att kunna arbeta och tillämpa CCS. Gry, skulle du vilja säga, vad finns det för utmaningar, stora utmaningar med att jobba med CCS?
eller att få det att fungera i praktiken, så att säga. I Sverige skulle jag säga då det främst brister och hinder i lagstiftningen som kan vara problematisk i förhållande till CCS. Och exempel på detta kan vara till exempel långa handläggningstider för tillstånd. Just nu då kan det kräva upp till 10 tillstånd av 8 olika tillståndsmyndigheter och sin tillsyn av 6 tillsynsmyndigheter för hela CCS-kedjan. Sen har vi lagstiftningen offshore-direktivet som förbjuder uttag av olja och gas till havs. Och detta kan bli ett problem i fall man stöter på olja eller gas, i vilket vi tror är sannolikt att man kan göra det i sydöstra Östersjön. Och som det ser ut idag, då finns det ingen lagstiftning som reglerar hur man i så fall ska hantera den olja och gas. Och då kan man ha för öga att om man skulle påträffa olja och gas i samband med koldioxidlagring, då kan det ge god mening att ta ut den olja och gas främst för att få en trycksänkning i reservoaren som dels gör att injektiviteten, alltså hur mycket koldioxid man kan injektera, det blir högre. Och själva lagret kommer att kunna lagra mer koldioxid om man har tagit ut eventuell olja eller gas. Sen kan jag nämna CCS-direktivet kan också vara ett hinder eftersom att det förhindrar lagring. Där lagringskomplexet sprider ut sig till icke medlemsländer och det är till exempel ett tillfälle i sydöstra Östersjön där den lagringsenhet som vi tror har störst potential att lagra koldioxid, den fortsätter in i Ryssland också. Lutningen gör då att det ska inte bli något problem. Man kan placera injekteringsbrunnarna så koldioxiden kommer att migrera inom lagringsenheten mot Sverige så den aldrig någonsin kommer in i Ryssland. Men det är ändå någonting som man måste ta hand om i förhållande till CCS-direktivet. Det låter i mina öron ungefär som att det behövs väldigt mycket internationella överenskommelser och internationellt samarbete här. Hur är då kunskapsläget i Sverige? Har vi den kunskapen vi behöver för att kunna börja med CCS? Eller behöver vi utveckla den? Sverige har en del kunskap gällande de olika processstegen i CCS. Och vi har god kunskap om berggrunden också. Men vi behöver bli bättre på själva lärdomen om reservoargeologi eftersom att Sverige inte direkt är någon oljenation. Vi har tagit ut lite olja från Gotland, men jämfört med till exempel med norrmännen som är en stor oljenation och har mycket erfarenhet med både av själva reservoargeologin och det här att någonting befinner sig i ett reservoar. Men även om de olika undersökningar med seismika och borrhålar så har de ju mycket längre och bättre erfarenhet än vi har här i Sverige. Ja, så alltså trots att vi då har lämpliga geologiska förutsättningar i vissa områden så verkar det väl i alla fall dröja ett tag med att vi ska börja med CCS i Sverige. Men vad har då SGU för roll när det gäller det här med CCS i Sverige? SGU är myndigheten för frågor om bergjord och grundvatten i Sverige. Och vi har till uppgift att tillhandahålla geologisk information för samhällets behov. Och SGU har då två roller gällande CCS i Sverige.
dels som expertmyndighet kring de geologiska förutsättningarna och dels som tillsynsmyndighet för undersökningsverksamhet samt för byggande och drift av anläggning för geologisk lagring av koldioxid. Men vad finns det då för information som SGU har då som ansvarig myndighet som andra kan ta del och använda sig av? På SGUs hemsida där finns det information om CCS, bland annat och med länk till rapporter som vi har gjort och med länk till det stora nordiska lagringsatlasen som vi tog fram i projektet Nordics. Och den här atlasen, det är en interaktiv karta över Norden där man kan se lagringsmöjligheter i Sverige men även i Danmark, Norge och Island. Och den här sidan den kan nås om man klickar sig in på sku.se och sen på samhällsplanering och sedan koldioxidlagring. Vad pågår idag då på myndigheten SGU när det gäller det här med CCS? SGU har i år fått ett regeringsuppdrag som bland annat går ut på att göra en omvärldsbevakning gällande CCS och vi ska även göra interna kompetenshöjande insatser i syfte att ännu bättre kunna axla vårt uppdrag som expert och tillsynsmyndighet för geologisk lagring av koldioxid i Sverige. Och i detta uppdrag ingår det även aktivt deltagande i nationella och internationella samverkan. Och att hålla oss uppdaterade kring CCS-aktiviteter i våra grannländer och resten av världen. Tack Gry för det här otroligt intressanta samtalet vi har haft. Jag skulle vilja avsluta här med att ställa en fråga. Okej, vi har i Sverige möjligheter att lagra koldioxid med CCS. Men varför kan vi inte bara använda oss av andra länders möjligheter att lagra koldioxid? Jag tror eftersom att flera andra länder som till exempel Norge jag nämnde tidigare har en längre och bredare erfarenhet än oss på detta område. Då är det ingen dum idé att börja med att lagra i till exempel Norge. Och bygga ut vår kunskap och ta del av den kunskap som de har och så att göra våra egna lärdomar. Men att behålla en möjlighet till nationell lagring, det innebär samtidigt en säkerhet och också en förhandlingsposition. Och det gör vi att vi kanske inte behöver låsa in oss i beroende av andra länder. Samtidigt som vi kanske lagrar i andra länder vi då använder den tiden på att arbeta på att ta bort de legala hinder för svensk lagring som jag pratade om tidigare och se till att vi utvecklar vår kompetens och undersöka möjligheterna för lagring i Sverige ännu bättre. Vad bra grej. Tack. Tack själv.